Det var en snubbe som hade testikelcancer. Han garvar! Vad var det som var roligt? Cancer eller testikel? Nej, han var i pungen. Han var inte lika lycklig. Heller inte de som kallar honom för pappa. Men i vilket fall, han var barnlös när han fick det här. Och så skulle han opereras. Och läkaren skulle då operera bort den testikel som var drabbad av cancer. Och när patienten vaknar så vaknar han då med bara en testikel. Det han inte vet är att han har ingen av sina egna testiklar. Men däremot så har läkaren opererat in en av sina friska testiklar i honom. Och sen så bildar han familj och så där med sin fru och de fick 3 barn. Och det han heller inte vet är att läkaren är fruns före detta fästman. Så att då är alltså exet pappa till de 3 barnen. Det var lite oväntad twist där. Du bara snäll. Det är otroligt att sådana här saker faktiskt händer. Det känns liksom sådana här... Man ljuger ihop någon bara konstig historia. Men liksom man... Vem fan kommer på något sånt där? Alltså? Ja, men det är det. Vissa av de här historier, det är liksom så... Ja, Johan kanske. Men... Åh, men... vad roligt, för du har så rätt, Fröjdis. Det är Johan som har hittat på det och det är inte sant. Va? Ja. Det är sjuka jävel. Vad fan, Johan? Hur skulle det kunna hända? Hur skulle det kunna hända? Nej, men ibland så undrar jag så här... Är du dum i huvudet? Allvarligt, ibland undrar jag så här... När Johan hittar på såna här historier... Är det för att han är rädd för att jag har drabbat honom? Eller för att han hoppas på att hans pappa inte är hans pappa? Det där är ju en sån här historia som är så sjuk att den skulle kunna vara. Ja, precis. Nej! Det var skulle ingen på hela sjuk... Alltså, okay. Hur skulle det gå till? Han bara, nej men vad fan, jag skär upp pungen och tar ut den och ger till honom. Eller tror ni att han hade behövt lite assistans där? Ja, men de kanske inte visste att... Bättre. Liksom... Ja. Ja, nej men... Självklart, gode doktorn, det är klart vi tar en av dina kulor och sätter in i patienten. Ja, men han hade väl den på kylning redan. Nej, du Pablo, kom inte ihåg. Varför hade han sin egen testikel på kylning? För han väntade på rätt tillfälle. Han hade väl haft barn med den där, hans exfru. Men hur fan då? Var det så du menar att han bara hoppade? Han visste att han skulle, den killen skulle få testikel. Ja, han blev hans hopp då. Men hur fan? Han kom på den här planen när han hade testik, när han fick in den där patienten. Nej, man är för långsökt.